Hejsan, det är Nikolaus här. Jag sitter och kör bil. Jag hoppas ni kan höra mig tydligt ändå. Ja, det ska handla om corona nu då och tvångsvaccineringarna som står för dörren. Egentligen har jag sagt allt som jag har att säga om coronasituationen i mina tidigare inspelningar. Jag har inte pratat så mycket om vaccinationer och vaccinkraven som vi ser komma i allt fler länder. Därför att jag gjorde någon inspelning om vaccinet och den videon togs bort inom, ja det var inte många sekunder den fick ligga uppe. Så togs den bort och det var ett par månader sedan nu. Men i alla fall, ja vi ser ju då hela tiden hur de som styr, det vill säga regeringarna, flyttar fram positionerna hela tiden. Och nu då igår kunde vi läsa och se att i Italien så överväger de tvångsvaccination av människor. Av befolkningen. 60 miljoner italienare ska tydligen då tvingas att vaccinera sig. Vi får väl hoppas att det inte kommer att genomdrivas, det förslaget. Och vi ser ju då som sagt då hur makthavarna flyttar fram positionen nu då. Och på Dagens Nyheter då, som är en av de största, eller den största dagstidningen i Sverige, som ja, de har ju sin agenda, de har en slagsida åt ett visst håll. Där har nog inte mindre än 3 ledarskribenter eller skribenter nu flyttat fram sina positioner och då insinuerat att vi bör tvångsvaccinera även den svenska befolkningen. Och det rör sig då om Peter Wolodarski och sen var det 2 andra skribenter. Det var en kvinna som skrev att priset för oss ovaccinerade att slippa vaccination är att den stackars personalen på IVA ska stå och slita och ja, att de ska slita helt enkelt. Det var hennes argument för att då inlindade ord att vi ska tvångsvaccinera då. Sen sa Peter Wolodarski, eller skrev kanske både 1 och 2 artiklar nu, precis samma sak, att när det gäller stora händelser i samhället så är inte frivillighet ett vanligt alternativ. Och han då talar ju då för att man ska tvångsvaccinera då även i Sverige. Och här ser vi ju då vansinnet med att man inte kan backa från sina positioner. Utan nu har regeringarna världen runt bestämt sig för att nu ska vi göra det här. Vi ska vaccinera varenda jävel. Och ingenting ska få stoppa det. De som protesterar, de som är emot det här, de är i minoritet, kraftig minoritet. Och många som är tveksamma eller inte gillar vad som pågår, de säger ingenting och de gör ingenting. Plus då att vi blir extremt kraftigt motarbetade av etablissemanget, då till exempel medierna. Vi får ju helt enkelt inte uttrycka våra dubier och vårat motstånd för att vi censureras, våra klipp tas bort. Medierna, till exempel dagstidningarna, tar inte in våra insändare, ledarredaktionerna svarar inte på våra mejl och så som vi skickar. Makthavare och förståsigpåare svarar inte när man mejlar och kontaktar dem. Så vi som är emot det här då, vilket är många 10-tals %, vi ska alltså tigas ihjäl. Och om inte det funkar så ska vi stoppas då med olika metoder. Och det är ju det här rena vansinnet att regeringarna och deras underlydande då, till exempel massmedierna, de kan inte backa. Utan de har bestämt att nu ska vi göra det här till varje pris och lämlarna är på väg ut för stupet.
de kan liksom inte acceptera att det finns ett antal tiotal procent av befolkningen som inte vill ha det här förbannade vaccinet då och inte acceptera det här. De kan inte acceptera det, utan vi ska då tvingas att ta vaccinet med olika metoder som varierar i sin brutalitet. I de, ja, i andra länder då, så ja, då man kan förlora jobbet, man kan inte göra ditten och datten om man inte är vaccinerad och har det här green pass eller corona pass eller vad det heter, vaccinationscertifikat. Och liksom, istället för att ta ett steg tillbaka och säga att amen, nu är ju det här på en hanterbar nivå, de här mutationerna då, delta och omega och my och allt vad det heter, de är ju inte så farliga som ursprungsvarianten, vilket det mesta talar för. Nej, det förtigs. Istället så pratar man om fall, man pratar inte längre om dödsfall, man pratar bara om fall. Och man pratar inte alls då om att det här delta är mycket mildare än ursprungsvarianten. Den är mera smittsam, men den är mildare. Vissa påstår att den är mer farlig, vilket de allra flesta inte säger, utan de allra flesta säger att den är mindre farlig än ursprungsvarianten. Och det är bara en massa felaktig information som cirkulerar som vanligt, som det har gjort sedan första dagen i det här. Och då, vi vet ju nu att pandemin har en dödlighet på cirka 0,14% av de som blir smittade eller insjuknar. Det är ju inte samma sak. Att vara smittad är en sak och insjukna är något annat. Att vara sjuk eller insjukna, det är när man är sängliggande och eventuellt behöver sjukhusvård. Det är det som är riktiga fall. Allt det andra kan vi ignorera. Ja. Nej, då ska de makthavarna då, till exempel mediehusen, då ska de pusha för tvångsvaccinering istället för att ta ett steg tillbaka. För ingen kan ju erkänna att vi är inne på fel väg och att det vi gör är vansinne och att vi måste dra en linje på marken och säga nu är det bra, hit men inte längre. För att liksom, jag har fortfarande inte sett några tecken i verkliga livet på att vi ens är i en pandemi. Och nu är vi liksom 19-20 månader in i det här. Och däremot hör jag väldigt, väldigt många berättelser om svåra biverkningar av de här vaccinerna. Och det förtigs ju då av etablissemangs- och offentlig media. Och makten, det vill säga regering och dess organ, till exempel Folkhälsomyndigheten. Den svenska folkhälsomyndigheten håller ju trots allt emot ganska mycket mot alla vansinnigheter. Och det har vi väl då Tegnell att tacka för ytterst. Och kanske hans, den där Johan Giesecke eller vad han hette. Men liksom, när tror ni att någon kommer säga att nu är pandemin över? När tror ni att någon regering kommer säga att nu är det bra, nu är pandemin över? När kommer det att ske? När kommer vi få höra det? Nej, det kommer bara att fortsätta det här. Tills människor sätter stopp för det. Jag brukar säga så här, det är min personliga åsikt och uppfattning. Pandemin är slut när vi säger att den är slut. Därför att dödligheten är så pass låg. I jämförelse med andra dödsorsaker så är den i stort sett försumbar. Och sjukdomsfallen verkar definitivt vara ganska låga och under kontroll. Men nej, regeringarna pushar för mer tvång, mer ja, diktatoriska åtgärder mot medborgarna. I Australien har det ju spårat ur fullständigt. De har liksom, fruktansvärt dålig väg har Australien valt, med ren och skär diktatur. Och det här säger någonting väldigt, det avslöjar mycket om Australien, det här som pågår där. Jag orkar inte gå in på detaljerna, det får ni kolla upp själva, hur läget är i Australien. Men det här är avslöjande för Australien. De verkar ha
valt en dålig mellanväg mellan amerikanernas väg och Storbritanniens väg. De verkar ha de sämsta av båda sidor där. Och det sämsta av alla länders väg. De har gjort liksom en cocktail av alla de sämsta svaren på den här situationen. Och som sagt, det är de små stegens tyranni. Det är kanten, eller vägen till helvetet, är kantat av goda intentioner. Ingen makthavare, vare sig regering eller regeringsorgan eller massmedierna, kan säga: oj, vi hade kanske fel, nu räcker det, nu måste vi slå in på en annan väg här, livet måste återgå till det normala. Nej, istället säger de så här att nej, vi kan inte leva med det här, nu måste alla vaccinera sig. Nu måste vi få alla de här sista att vaccinera sig, för så här kan vi inte ha det. De säger alltså, vad de menar då är att den enda vägen ut ur pandemin är att vi vaccinerar oss. Men det är ju inte så. Därför att de flesta nu är vaccinerade. Det var väl 80% av den vuxna befolkningen i Sverige. Barn ska absolut inte vaccinera sig. Och jag förstår inte hur folket kan acceptera det här. Vi vet ju vad som hände 2009. Hur kan så många vara villiga att riskera samma sak igen, eller förmodligen då något ännu värre? Folk är totalt hjärntvättade. Hur är detta möjligt med en intelligent befolkning som vi trots allt får hoppas och tro att Sverige har? Vi är ju trots allt ett framgångsrikt land och ett land med dugliga människor, och ja, det var ju så fram till helt nyligen i alla fall. Men hur kan människor gå på det här? Och det är det som är så oroväckande, att nu är det liksom man mot man, kvinna mot kvinna, broder mot broder, familjemedlemmar mot familjemedlemmar. Jag är den enda i min familj som är emot det här. Alla mina andra familjemedlemmar är för det här. De tänker inte, de ifrågasätter inte. De har inga argument, de vill inte ens höra på argument eller diskutera. De vill inte ens diskutera. Och det är det här som är så farligt i den här situationen. Vi befinner oss i ett jättefarligt läge där den här konflikten mellan för vaccin och mot vaccin är uppe på alla nivåer. Det är liksom människa mot människa överallt i samhället. På högsta nivå. Liksom, och det är ett race mot botten. Det är det. Vi tävlar mot botten. De som är för vaccin och det här, de kan inte acceptera oss andra som inte vill och som vägrar. Nej, vi ska bara tvingas till det här, och det kommer inte att ske, i alla fall inte i Sverige. För då kan det bli våldsamt, rent ut sagt. Det kan bli krig där ute på gatorna. För man kan inte hålla på och tvinga folk att ta den här injektionen med argumentet att ni måste skydda alla andra. Nej, det måste vi inte. Därför att de andra behöver inte mitt skydd. De behöver inte att jag vaccinerar mig. Vaccinet skulle ju skydda den som vaccinerar sig. Men nu gör det ju tydligen inte det. Nu måste vi alla vaccineras. Då kan man ju fråga sig varför. Det enda argument de har kvar nu, som jag har hört, det är att det tar bort udden av sjukdomen så att man inte blir så sjuk. Ni förstår. Så att vad de säger är ju att det här inte ens funkar. Liksom, ja. Så att varför ska vi ens vaccinera oss? Argumenten faller ju som dominobrickor. Om det hade funkat, då hade jag varit för det. Men nu ser vi ju att det inte verkar vara så. Och sen skrev de idag det var Dagens Nyheter igen: anti-vaxxers kan radikaliseras. Jag tror fan det. Tror fan att vi kan bli radikaliserade. Måste jag gå in på argumenten att vi ska tvingas till den här injektionen som det räcker inte bara med en eller två, utan det ska vara 3, 4, 5, det ska vara årliga injektioner. Nej tack. Vi måste överleva utan det här. För så, det är ju det som är kärnan i problemet, att så farlig är inte den här påstådda pandemin.
Den är bara farlig för några få. Den är inte farlig för det stora flertalet människor. Kanske så få som 1% är i verklig fara för det här viruset. Och det är ju det som är hela problemet kärna. Det är att pandemin, kan man ens kalla det för en pandemi? Ja, det kanske man kan. Men då är det en mild åkomma, en mild sjukdom. Liksom, det är ju hårklyverier, vi är på marginalerna. Och det är ju så uppenbart att den inte är så farlig som det utmålades från början. Och de här bilderna från Kina med folk som svimmar, och det var ju rena falsariumet. Det var ju högst troligen bara teater som kommunistpartiet har beordrat. Ja, så att kärnan i problemet är att pandemin utmålas som digerdöden, men det är inte det. Det är inte böldpest. Det är för de allra flesta en hanterbar åkomma som de allra flesta klarar galant utan vaccin. Men sen finns det några få som kanske behöver ett par sprutor, men 99% av oss är inte dem. Och liksom, varför diskuteras inte det här? Varför är informationen så ensidig? Varför ifrågasätter ingen de här propagandisterna? Jag har inte hört en enda kritisk ledarskribent eller journalist på alla dessa månader. Vi börjar närma oss 19-20 månader nu. Inte en kritisk artikel, inga ifrågasättande. Nej, de bara rapar upp budskapen som regeringarna vill att de ska säga och de överstatliga organisationerna. Hur kan det vara möjligt att journalisterna och media inte ifrågasätter? Hur kan det komma sig att ingen vågar? Ja. Och nu är vi i ett jättefarligt läge, för nu börjar många länder med tvångsvaccinationer, och så kan vi inte ha det i ett demokratiskt samhälle som Sverige är eller var. Förstår ni hur farligt det här är? När ett land som var en av världens främsta demokratier, när ledarskribenterna i de mäktiga tidningarna börjar pusha för tvångsvaccinationer. Om vi gör det här nu, vad är nästa steg? Ja, vi är redan på nästa steg. Det här är vansinne som har drabbat hela jorden, jordens människor. Det är propaganda som kommer ifrån, det kommer överifrån, från överstatliga organ som tvingar medier och regeringar att lyda och pumpa ut deras vilja, deras propaganda. Nu har vi corona, vad har vi om 10 år? De har ju sett att de kan göra vad som helst. Verkligen vad som helst. Människor kan få oss att göra vad som helst när de är rädda. För nu är människor rädda. Hur många år ska människor i världen gå runt med munskydd på sig? Tack och lov så slipper vi det här i Sverige. Hur många år ska de behöva stå ut med den här djävulusiska situationen? Vägen ut ur detta är inte att vaccinera oss. Det är att säga att nu är pandemin slut, punkt slut. Man kan ju kalla det för en pandemi, men i sådana fall, som jag sa, det är ju en mild pandemi. Det är inte värt alla de här galenskaperna, restriktionerna, munskydden, injektionerna. Det stod i den här artikeln i DN att anti-vaxxers använder ett hokus-pokus språkbruk, ett illmarigt språkbruk. Att de kallar det för injektioner. Jag tror fan att vi säger injektioner. Vi blir ju censurerade. Och det är ju inte, det är ju inte säkert att det är vaccin. Vad är definitionen på ett vaccin? Det har de inte lyft fram i media. De här vaccinen är ju nödgodkända. Är de ens vacciner? Eller är de någonting annat? Det har ju inte bevisats och framkommit. Makthavarna och medierna har ju inte förklarat, tagit bort de här frågetecknena. Jag har gjort en videoinspelning om det som ligger på YouTube som handlar om just det här, att regeringarna gör ju ingenting för att minska på konspirationsteorierna, utan de ökar dem genom att ignorera frågeställningarna och marginalisera oss som ifrågasätter. De svarar inte på våra frågor, de bara ignorerar dem och ska tiga ihjäl oss. Det här är ett jättefarligt läge. Därför att hela mänskligheten har hamnat i en psykos. En hypnos.
det är dags att vakna upp. Jag skiter ärligt talat i om några få blir sjuka av den här sjukdomen. 99,xx% blir inte allvarligt sjuka. Varför ska vi göra de här extrema ansträngningarna nu för att utrota det här viruset, vilket vi inte kan göra? Fast de tror att vi kan göra det i Australien, men det kan vi inte. Varför ska vi göra det nu när man aldrig har gjort något liknande i världshistorien mot andra farliga saker? Corona är ju inte ens med på topp 10 över dödsorsakerna i världen. Förmodligen inte ens topp 20, topp 30. Det är allt möjligt annat långt före i kön. Vem gör något för att stoppa det? Vem stoppar rökning, alkoholism, droger, våld, trafikolyckor? Ja, det gör de ju i och för sig vad de kan för att stoppa. Det är ganska bra i Sverige, men det är liksom, det är så uppenbart att det är något annat bakom som pågår. De försökte göra samma sak 2009, men de misslyckades för att det blev bara en suck av det hela, va. Därför att de kunde väl inte kontrollera folk lika mycket den gången. För alla hade inte så mycket telefoner och internet för 11 år sedan som vi har nu. För 12 år sedan. Visserligen hade ganska många där. Men nu är det på en helt annan nivå. Så de kan kontrollera oss elektroniskt. Med mobiltelefoner, med data, med ren och rå propaganda i en ny form. Det är det handlar om. Makthavare och de här offentliga förståsigpåarna måste acceptera att många tiotals procent av befolkningen inte vill ha de här injektionerna som ni kallar för vacciner. Och ni ska inte tvinga oss att ta dem. För det är ren och rå diktatur, det är hälsodiktatur, det är coronadiktatur, det är coronafascism. Och effekterna av det här är inte bevisade. Men det vi vet är att det är en jävla massa biverkningar som tiggs ner, som tystas ner. Det vet jag själv, för jag har pratat med så jävla många som har antingen tagit vaccinet eller som känner folk som har tagit vaccinet. Vissa skriver under sin egen dödsdom när de tar vaccinet. De hade levt om de inte hade gjort det. Därför att, som jag har sagt tidigare, det är bara en liten viss procentuell risk att få covid-19. En liten risk. Men tar du de här injektionerna, då har du 100% risk att få in det här i din kropp. Det är ju så, jag säger inte nu att jag vet exakt vad de här vaccinerna har för funktion, det vet jag inte. Men det fick vi ju lära oss i skolan, att vacciner funkar så att man sprutar in en liten del av det här farliga viruset eller ämnet i kroppen. Så att kroppen bygger upp antikroppar och försvarar sig. Vi fick ju lära oss det i skolan. Så kom inte och säga att jag är en konspirationsteoretiker när jag säger det här. Så det är vad jag tror. De som får de här vaccinerna, de får ju in ämnet i kroppen. Om det sen är ett virus eller bakterier, skiter jag fullständigt i. De får ju in det i kroppen. Och då utvecklar vissa den här sjukdomen, covid-19. Och vissa av dem skriver under sin egen dödsdom. Förstår ni inte det? Och det är möjligt att den riktiga sjukdomen covid-19 är farligare än de som tar sprutan. Men det skiter jag i. För ingen ska tvinga oss att ta den här injektionen. Det är det handlar om. Makthavarna måste acceptera att 10-20-30% av oss vill inte ta detta. Punkt slut. Det är bara så det är. Tack för mig. Hej.